What is thy bidding, my master? Publish the new Star Wars role-playing game in Swedish. Use Target Games to spread my name in Sweden. Äventyrsspel gav ut Star Wars därför att vi ville ha ett science fiction-spel i vår produktlinje. Vi hade som policy att ge ut en ny spellinje varje år för att dominera marknaden. Och vi kunde då välja antingen egenproducera, men det hade vi inte resurser för, eller köpa in en licens. Och då hade vi välja på mellan Star Wars och Traveller. Bägge var väl etablerade amerikanska spel på den tiden. Men Star Wars var den vi trodde hade bäst potential i Sverige. Det var ett känt varumärke. I det skedet gjorde vi ingen egen kreativ insats, utan det var enbart översättning och montering. Och mitt jobb då var att kvalitetsgranska översättningen. Och sen var det en fantastiskt bra produkt också. Det var en sån här wow-upplevelse när jag första gången öppnade det amerikanska spelet och konstaterade att Greg Kostikian hade skrivit spelregler som så precis passade Star Wars-miljön. Vi gjorde en låda därför att så såg våra spel ut. Ett svenskt rollspel skulle vara en box, skulle vara häften i G5-storlek, tärningar, skulle skallra om boxen när man skakade den. Och det kunde vi förklara för Lucasfilm att så här ser rollspel ut i Sverige. Hade vi gjort en bok hade vi inte kunnat få ut den i leksakshandeln. Och det var leksakshandeln som på den tiden var vår stora kanal. Det blev oerhört positivt från taget, för det var ett bra spel. Och Star Wars var ju lika hett då som det är nu.